Det finns hopp för Sverige. Det tror Jan Sturesson som gästar oss i kvällens avsnitt av Närbild. Men vad krävs för att vi ska få se samhällsförändring? Och vad kan vi som enskilda kristna göra? Det är några av frågorna som vi ska prata om. Välkomna! Ja, temat för det här programmet och föregående två program av Närbild är väckelse och samhällsengagemang. Och med oss på videolänk från Billeberga i Skåne så har vi Jan Sturesson som är ordförande för Kristna Handelskammaren ICCC och även internationell strateg och ordförande för Hopp för Sverige. Roligt att du vill vara med oss. Tack. Jo, det ska handla om väckelser. Vad har du själv för minnen från väckelsen på 70-talet i Sverige? Ja, det är väl många olika klart, men speciellt minnen är klart en dagen i ett tältmöte i norra Skåne när man blev frälst och tog ett beslut att följa Jesus. Sen var det väl många upplevelser man hade i olika sammanhang där det var väldigt kallade det, hög andlig densitet av Guds närvaro i lovsång och förkunnelse på olika sätt. Det var väldigt positiva minnen måste jag säga. Mm. Vad var det som gjorde att du själv tog beslutet att följa Jesus? Ja, det var väl att, sånt vet man klart inte, men när man uppförde ett kristet hem och liksom fått allt med modersmjölken så kom till en punkt liksom helt plötsligt i det här tältmötet med, jag tror det var Donald Berg och Maranataväckelsen, om jag minns rätt, 1971. Så var det bara som man fick en övervisad om att jag måste göra detta, jag måste gå fram där och bara säga ja, här är jag. Jag hade betraktat mig som kristen innan, men jag tror sådana här, när man tar ett steg och fattar beslut, är otroligt viktigt. Så jag är väldigt glad för att jag gjorde det. Jag talade med min mor om det bara några veckor innan hon gick bort här för några månader sedan. Så att det är fint. Mm. Under de här åren, 50-talet, 60-talet, 70-talet, så var de kristna väldigt engagerade i samhällsfrågor på olika sätt. Varför skulle du säga att det är viktigt att kristna engagerar sig i samhällsfrågor? Räcker det inte bara med att be och läsa Bibeln? Liksom? På ett sätt så gör det alltid det. Men jag tror att det är naturligt när man blir en kristen och man läser Bibeln och ber. Då får man tankar, då får man idéer. Då vill man göra någonting av inre drivkrafter. Att göra väl, göra gott och ta ansvar framförallt tror jag. Och jag tror att den frågan är viktig som att se. Sen handlar det såklart om att i ett öppet demokratiskt samhälle som vi då tack och lov lever i så måste det finnas utrymme för alla olika att delta i det samhällslivet. Utifrån olika värderingsbaser, olika tankar, olika idéer. Hugga i och hjälpa till att bygga samhället på ideell, kommersiell eller myndighetsnivå. Vad man nu har för jobb eller vad man har för sig kallelse eller man är intresserad av. Jag tror det är viktigt att man är engagerad. Mm. Jag tror också det så här att när man kommer till tro så tror jag det sker någonting. Det skulle kunna finnas indikationer på att det faktiskt har funkat så när man tittar på städer som både Örebro och Piteå och Gnosjöregionen etc. Att det förlöses mängder av tankar och idéer som söker sin väg. Och de vägarna där det är ut i samhället. Jag menar, herr Hultén som är Gnosjöandans skapare kan man säga, som byggde hur många företag som helst. Och i hans spår följer kanske mellan 100 till 200 företag. Telekom, bank, nyheter, tidningar och så ett starkt engagemang i lokalt näringsliv och ett starkt engagemang i församling etc. Så att, jag tror det kommer lite grann som ett brev på posten, det här hänger samman. Mm. Och du är ju själv ordförande här för Hopp för Sverige som är ett nätverk som vill se förändring i Sverige idag. Kan du berätta lite om det? Ja, det var ju så att vi hade en konferens i Citykyrkan Stockholm 2015 som hette The Nordic Summit. Och var en bönekonferens, försöka förstå var är vi i tiden och vad händer
Och hur kan vi i detta läget söka någon form av Guds ja till olika skeenden? Sen landade jag in i en ytterligare konferens året efter som heter Rusta för allt gott verk. Jag tror att egentligen det som kom att skapa hopp för Sverige, det var att vi satt på scenen väldigt många olika yrkesaktörer, företag, föreningar, you name it, olika sektorer. Och det var liksom som att, jag skulle säga, Gud talade att det här är mer än att sitta och prata på scenen en timme nu. Och det blev också en gemenskap, att olika människor började träffas. Och vid ett tillfälle träffades på Kaggeholm, typ 2016, 2017 kanske. Och då började liksom växa fram någonting om tankar om att strukturera tänket lite och se på situationen, ställa relevanta frågor och vad är det som händer just nu, vilka trender och tendenser, vad betyder det, hur påverkar samhället eller det här området i samhället och hur skulle ett potentiellt sett Guds ja kunna se ut i olika områden. Mm. Och vad är det för områden som ni vill se förändring i? Ja, så det som dyker upp då, det är ju väldigt stora frågor såklart. Och det är ju liksom, det var och är Guds ja till människan, till livet, till kunskap, utbildning, till teknologi och dess tillämpningar, värderingar, rättssamhället, globalisering versus internationalisering, migrationsfrågor, arbetslivsfrågor generellt, det vill säga hur arbetet består ju av två saker i princip, arbete och vila. Och arbete får man ibland betalt för, ibland inte. Hemarbete, ideellt arbete, men det är någonting man gör. Så vi pratade ganska mycket om att det här arbetets teologi blev en fråga vid några tillfällen där också i Citykyrkan, så vi fick mejsla fram. Vi kom fram till ungefär att arbete är att göra något för någon. Det är tjänande. Och jag tror också det är det som kopplar tillbaka till den frågan du först ställde. Varför engagerar sig kristna? Och de är ju inte de enda som engagerar sig. Men jag tror att människor har drivkraft och vill vara med och hjälpa till och skapa någonting. För människan är född kreativ. Och då, hur kan den kreativiteten kanaliseras i en så positiv riktning som möjligt? Vägen genom korset till Gud, genom Jesus, till Herren själv är en. För övrigt är vägen till Gud, den enda vägen till Gud är genom Jesus Kristus. Men det är en väg att, tror jag, öppna på det locket för att få tankar, idéer, engagera sig i de här större frågorna. Ni har ju också gett ut en bok, Hopp för Sverige. Och den kom ut 2018 tror jag. Men nu har ni också kommit ut med en rapport om lite hur det står till i de här olika frågorna som ni skrev om då. Så jag tänkte höra om du kunde ge några exempel på, till en början, några positiva trender som ni kan se i samhället idag? Ja, man kan väl ta en utgångspunkt som har varit att kanske mer diskussion idag i kristenheten om att livet som kristen har betydelse hela veckan. Det vill säga man skulle kunna uttrycka sig att det finns en heltidstjänst för alla troende att göra det de vet att de måste göra. De har liksom en drivkraft, de har en kallelse, de har ett intresse och de vill jobba med läkare eller bilmekaniker eller vad det nu är för någonting. Och då är man kristen hela veckan. Då tjänar man Gud i det man gör. Man gör det, gör allt som ni tjänar det här. Jag tror den frågan, det vill säga arbetslivets teologi, Citykyrkan, Paul Olenius, pastorn, är väl ett bra exempel på om man sänder ut människor i olika branscher, olika sektorer, olika söndagar och ber för dem att vara som, vi tar inte folk till kyrkan, vi sänder ut folk från kyrkan. Det är väldigt bra grej. Så det är väl ett område. Finns det mycket kvar att göra här såklart. Men vi har väl sett då Hopp för Sverige som ett instrument, ett verktyg för att betjäna Kristi kropp i det här landet med de här lilla boken och rapporterna och tankarna, men också att kunna hjälpa till i kanske undervisning och samtal och sådana saker. Andra områden då, vad som är positivt? Ja, det är väl väldigt positivt att jag tycker att det är lättare kanske att föra stora, djupa, svåra samtal. För åsiktskorridoren har kanske blivit lite bredare. Arpis bok här var ju ett exempel på att man liksom börjar ifrågasätta. Den boken var ett uttryck för att någonting
börjar diskuteras. Så det är väl ett sånt område, tror jag. Också frågan kring ett globalt samhälle. Vad är konsekvenserna av det? Det är extremt viktigt idag utifrån corona och covid-19. Där det finns massor med idéer om global reset och vad det ska kunna betyda. Och för det kommer att betyda väldigt mycket för väldigt många, i princip för alla. Och man börjar diskutera olika nya värderingsmönster och beteenden etc. etc. som ingen kan värja sig från. Man kan ta frågan om, jag tror också att man så smått börjar diskutera teknologianvändning. Den här filmen Social Dilemma på Netflix är ett exempel på att det här det som har tagit som självklart att alla är uppkopplade överallt, alltid. Det är ett annat exempel som vi inte tar upp specifikt i boken, men vi pratar om teknologi och teknologianvändning. Och här har vi då Kina som ett negativt, dåligt, ett bra dåligt exempel på hur man övervakar befolkningar otroligt mycket och beskär hela då den, för det är ett kapitel i boken, yttrandefrihet och öppenhet. Så att kanske lite, samtidigt så är det också trångt, eftersom det här är ju andliga frågeställningar, ett andligt samtal. Och det, då måste man prata om de här frågorna som de också har en andlig klangbotten, och det kanske är ett svårighet idag i debatten. Det tror jag. Man försöker göra det, man förändrar sig. Einstein sa så här, gör saker så enkelt ni kan, men helst inte enklare. Jag tycker att man gör många frågor för enkla. För man kan inte diskutera, för att man kanske inte är kunnig i den frågan, så att säga. Alltså, finns det en andlig verklighet eller finns det inte? Om det inte finns det, så behöver vi inte prata om det. Men om vi tror att det finns det, då måste vi prata om det. Och hitta den språkträkten och diskutera vad det är som kan hända i den dimensionen, och inte bara bli en massa praktiska saker eller åsikter som är för och emot någonting, för eller emot Trump till exempel. Det räcker liksom inte, tror jag. Det skapar bara förvirring och det skapar polarisering, utan det behövs en annan typ av diskussion. Så det finns mycket som har gått framåt där, skulle jag säga. Tänkte bara återgå till det här du sa med globalisering. Du menar att det var positivt. Vad menar du, på vilket sätt att vi har fått upp ögonen för att det finns nackdelar med globaliseringen? Är det så du menar? Jag menar att globalisering i sig har blivit en så viktig och stor fråga. Så man börjar diskutera. Vad är skillnaden mellan globalisering, där vi ser allt smälter samman och vi kanske ska ha några som bestämmer, med en överstatlighet, ökad kontroll. Och det gäller bara liksom att besluten fattas väldigt långt från människorna. Eller tror vi på nationer som hela idén med FN till exempel, som samverkar frivilligt utan en global chef. Utan de gör det för att de vill samarbeta. Vilket ju är en internationalisering som vi har haft under lång tid. Men vi har bytt språkdräkt här för 10-15 år sedan. Nu pratar vi om en globalisering. För mig är det en väldigt stor skillnad, för en internationalisering, den har en lokal kontroll. Den har lokalt beslutsfattande. Men man samverkar i strategiskt viktiga frågor, självklart. Det kan vara utrikespolitik på försvar. Men den skillnaden på hur beslutsmodellen ser ut och hur fria länder väljer att arbeta. Den diskussionen är ju, sen ges det då begrepp som populism och nationalism och allt vad det kan vara för någonting. Och det menar jag, jag förespråkar inte det, men jag förespråkar att det finns en diskussion om vad är skillnaden mellan internationalisering och globalisering. Jag tycker det är lättare att höra det samtalet idag än det var för 5 år sedan. Yes, då förstår jag mer. Om vi går in på de negativa sakerna då, vad ser ni för trender där? Jag tycker dödshjälpsbegreppet och hela den debatten är väl ett bra exempel på en fråga som lyfts fram på väldigt mjukt och fint och gulligt sätt. Den goda döden och väl själv och liksom, så här kan du ha det. Det fanns intressanta inslag i detta också med under de här sommarpraten. Och jag har respekt för att folk tycker så. För jag tror poängen med Hopp på Sverige, det är att vi måste tillåta oss byta bilder, visioner, vad vi tror är bra och inte bra.
Vi tror att varje människa är unik och att Gud är för livet. Från det ofödda barnet till någon dör av sig själv. Och den ska man inte röra i den processen. För den är, liksom, den är organiserad av skaparen själv. Och då är det en romantisering, tycker jag, av dödshjälpsfrågorna idag, som speciellt gör en negativ utveckling. Och jag tror det är bra att man kan få prata om det då. Och inte säga bara för att man har viss åsikt, då är man korkad eller mindre vetande. För jag tror vi, och detta är ett i sig viktigt samtal, nämligen att en människa är någonting mer än en åsikt. Då kommer vi in på ordet respekt, att vi respekterar i ett demokratiskt öppet samhälle. Folk tycker olika och ska så få göra, och det är bra att de gör det. Så att, men det är ett exempel som frågar. Att vi sen försöker begränsa startandet av kristna skolor, ett annat, att den ska få startas fler sådana. Stor diskussion, vad som exakt kommer att hända vet vi inte. Men det är ju en, jag tror att utbildningsfrihet tror jag är väldigt viktigt. Det är liksom en mänsklig rättighet. Olika människor tycker olika saker. Självklart måste samhället i sig sätta upp de normer som man tycker ska gälla. Och här blir det ibland då konflikter och olika saker. Men jag tror att när det gäller kristna skolor, för vi har inte gått i en sån, men om man tittar på det principiellt, så är det ju då att man behöver se att man kan tillåta saker att ske och göras inom den ramen som man tror på. Och har man då problem att man inte följer svensk lagstiftning till exempel, om det finns vissa skolor med vissa inriktningar, olika religioner, när man säger det här är inte möjligt, ja men då får man stänga de skolorna. Om det är muslimska, om det är hinduiska eller om det är kristna, stäng ner dem. Men låt de 99% gissningsvis, i alla fall tror jag när det gäller kristna skolor och säkert många andra, driver en bra verksamhet. Men då värjer vi oss igen, det här blir inte en andlig fråga, utan det blir någonting annat. Och det blir att vi har religionsfrihet, det blir att man skruvar det mot att nästan det blir att frihet från religion. Eller åtminstone blir det ibland i debatten, ja, religionsfrihet, men vi vill helst inte ha kristendomen med. Och då är det ju viktigt att kristna engagerar sig, men vad är problemet här? Här får vi föra ett samtal om detta. Så det skulle kunna vara en annan sån. Att man ska ha obligatorisk förskola för treåringar är ju, skulle jag säga, en annan sån fråga som begränsar, för det är liksom staten ska inte ta över, det offentliga samhället ska inte ta över värderings- och uppvård och mognaden och uppväxten av små barn. Föräldrarna har ett ansvar på detta och måste sköta detta. Om det inte sköts så är det väldigt tråkigt. Så det är ju, då blir det väldigt lätt, ja, men då är den outsourcad i den verksamheten, så tar någon hand om det, ja. Sen tar någon annan hand om en annan del. Och då blir det ett individualiserat samhälle som saknar gemenskap. Som också saknar gemensam värdegrund, ett ord som används mycket. Så man får ställa sig frågan, finns det något värde i grunden? Och vad är det så fall för värde där finns i den grunden då i Sverige idag? Och då behöver man prata om de värdegrundsfrågorna. Och då tror jag, och tror, vi skriver om detta också i den här uppföljningsrapporten, att det vore bättre att ett ökad grad av frivillighet, hitta nya former om man tar hand om sina barn. Och inte försökt styra det i en viss riktning. Vilket vi har försökt i det här landet snart kanske i 70 år. Så det är väl exempel. Vad tror du krävs då för att det ska bli förändring för de här områdena? Om man ser på de som arbetade för detta, de kristna då på 50-, 60-, 70-talen, så misslyckades de ju mångt och mycket eftersom kristendomsundervisning blev religionsundervisning, abort infördes och samkönade äktenskap blev lagliga och sådär. Vad tror du krävs för att ska bli de här förändringarna som ni i Hopp för Sverige vill se? Ja, man kan väl säga, på ett sätt så kan man säga att det var kanske bra att det gick från kristendomsundervisning till religionsundervisning. Problemet är ju när man försöker lyfta ut nu, vilket vi ser ibland starka tendenser till, lyfta ut kristendomsundervisningen från det religionspaketet. Och då får man fråga sig, varför är det just detta som är problemet hela tiden? Är det bara en andlig fråga mitt i hela den verkligheten? Jag tror det är så. Så att
Det finns också en romantisering av historien att man tror att Sverige var ett kristet land. Sverige har aldrig varit ett kristet land. Inga länder har varit kristna. Utan en kristen är en människa med ett som har bekänt sina synder för Jesus Kristus och tagit emot hans nåd. Och där börjar den resa. Det är väldigt ofta man pratar om strukturella förändringar i samhället och önskar och ber mycket om detta. Det kanske är bra, men jag tror att problemet är att det börjar med mig. Det börjar med individen. Det börjar med ett omskuret hjärta, ett ödmjukat hjärta. Och där startar någonting. Och sen får det konsekvenser, för man är den man är. Och är det många som då delar tron, då får det konsekvenser i samhället. Och då blir det ett dynamiskt, naturligt förhållningssätt. För människor vill hjälpa till, har en viss värdering. Och utbildningsväsendet, äldreomsorg och omsorgen om den fattiga, den svaga änkan. Det kommer liksom ur en kristen tradition för tusentals år sedan. Så det finns i DNA:et. Och det är självklart då att det är en väldigt naturlig process. Men vi har ju situationer i Sverige, alltså, om vi tittar tillbaka i historien, då var det som, om man inte var kristen så kom liksom prästen hem och alltså det husförhörssituationer, massor med grejer. Va? Det är absolut ingen vill ha tillbaka. Människor måste få fatta egna beslut. Och det är därför som idag religionsfrihet är så otroligt viktigt. Att få bära ett kors eller få göra det man tycker man måste göra i ett civilt, demokratiskt, öppet samhälle. Sen tror jag att varför misslyckas man? Jag vet såklart inte detta. Men jag tror kanske att det handlar om framförallt två saker. Ett, bön. Bön, när kristna ber för sin stad, då är det bra. Då händer saker. När kristna ber i enighet, i enhet, i endräkt, tillsammans. Guds folk. Jag menar, Bibeln talar om de kristna i den staden, i den regionen. Det finns liksom en församling i staden. Den råkar den församlingen ha lite olika tankar om olika saker och träffas lite olika hus. Nu träffas de för övrigt via Zoom eller Skype eller Teams. Men det spelar ingen roll. Vi måste lägga ner, tror jag. Och det kanske inte man gjorde då. Det blev väldigt, kanske, en väldigt vänster-höger diskussion då också kanske. Precis som det är idag. Och Gud är varken vänster eller höger. Han står över detta. Och man kan se i länder att om det är väldigt fokus på extrem högerextremism så kan man vara helt övertygad. Man kan se att nu börjar Herren ta hand om de svaga och hjälpa varandra etc. etc. Om det är bara liksom en vänsterideologi, då skickar sig, tror jag, Gud ser till att skicka in tankar och idéer så att man får koll och klarhet på kanske äganderättsfrågor, företagsfrågor etc. etc. För att, så vi inte faller i det diket att liksom det finns en kristen vänster och kristen höger. Jag tror vi måste komma tillsammans, be tillsammans och söka i skriften och i samtalet. Vad är Guds plan? Vad är Guds ja till de här frågorna? Och acceptera att vi tycker olika. Det är viktigt. Så att bön tror jag kan vara saknades och det tror jag samma idag. Sen tror jag det kan vara en nyckelfråga är vilken ambition man har när man pratar om strukturella samhällsförändringar. Som jag menar kommer inte så här. Utan det kommer för att olika människor tycker på ett visst sätt. Om det sitter för en rätt eller goda krafter eller det som man kan tycka är negativa krafter. Så påverkar detta samhällena. Men om kristna, så det finns en tendens till ibland när man diskuterar olika frågor. Så är man ute efter makt och påverka. Och man ska ha sån impact och man ska ha det ena med det andra. Och som jag uppfattar läget, jag säger inte att jag har rätt, men jag upplever ju att jag har också ställt frågan till mig själv och många andra. Var hittar ni ett bibelställe där Jesus talade om att ni ska gå ut och söka er efter makt och ni ska göra maximal påverkan? De bibelställena finns inte dessvärre. Emellertid var det så att när de gjorde det de skulle, nämligen betjänade, de följde Jesus i spåren, vad hände då? De fick både makt och de fick impact. De påverkade. Men man sökte inte påverkan. Och det är en enorm skillnad. Och då måste vi alltså, som kristen kropp, vi måste ödmjuka oss. Vi måste omvända oss. Och säga, men kära någon, så här vill vi inte ha det kanske i en viss fråga. Vi måste bedja. Vi måste börja säga att det börjar med mig.
Det går en dom över världen, säger skriften. Det börjar med vem? Guds folk. Och om jag är en del av Guds folk, då börjar det med mig. Min attityd. Är jag kärleksfull när jag uttrycker mina åsikter? Jag kan bara ibland vara väldigt frank och arrogant. Gud hatar arroganta människor. Och då blir jag liksom, då gjorde jag det igen. Liksom. Hur kan jag vara kärleksfull? Hur kan jag tala sanning i kärlek? Och acceptera andra fullt ut och säga, men det här ber vi för. Det här vill vi se en lösning. Alltså det är en positiv kraft, det är kreativt. Det är relationsbaserat. Och vi kommer tillsammans. Och diskutera inte futiliteter och massa praktikaliteter bara. Och så börjar man ha pajkastning och så har man åsikter och så ska man rösta på den eller den eller den. Det tror jag var och en människa, inklusive de troende, kan klara ut alldeles själv. Avslutningsvis tänkte jag just fråga faktiskt vad enskilda kristna kan göra för att få se samhällsförändring och väckelse. Det är alltså bön som gäller och egen omvändelse, eller har du något mer att tillägga? Ja, det är egen omvändelse. Alltså, Rosenius skrev en bok som heter Syndens dagliga plåga. Man behöver inse att detta har vi i oss. Vi behöver hela tiden omvända oss. Vi behöver ödmjukas. Vi behöver söka Guds rike först för Guds skull. Då ska resten tillfalla. Och psalm 14 säger, Herren tittar ner på människors barn och för att se om det är någon förståndig. Någon som söker Gud. Och det behöver vi göra. När vi har gjort det, ja, men då gör vi också saker. Och då gör vi det tillsammans med de som vill och tror att det här är bra. Och så skapar det glädje, det skapar entusiasm, det skapar frihet, det skapar omvårdnad, det skapar hjälp, det skapar innovationer, det skapar jobb, företagande, massor med saker. Och det behöver vi. Ja, det får bli slutordet. Tack så jättemycket Jan för att du ville vara med oss. Och tack till er som har tittat. Det här var det sista avsnittet på tema väckelse och samhällsengagemang. Men vi kommer tillbaka med fler avsnitt i vår. Ses gärna då. Om du vill hjälpa oss här på Himlen TV 7 att göra fler program och serier i arbetet för att sprida Guds glada budskap, stöd oss gärna med ett ekonomiskt bidrag. Du ser uppgifterna här i rutan. Tack för ditt stöd.